Jaha Janne, var är vi nu då? Men nu är vi väl i Tammerfors tror jag. Hörde. I Tampere? Ja, absolut. Det ska jag tro. Så kan det vara, ja. Ja. Vi får väl luska vidare och se hur det går. Absolut. Tror du någon förstår finska här då? Ja, det är förmodligen. Svenskan är det sämre med tror jag. Vi försöker. Mm, bra.